Ja, hopp, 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 hopp. Vad ska vi göra nu? Vi ska upprepning av kod. Ska vi inte göra? Upprepning av kod. Ska vi inte göra? Ska vi inte göra? Nej, det ska vi inte. Men vad har vi? Jag menar, i mångt och mycket har ju faktiskt fokuset hittills varit på det. Att vi ska undvika det med att vi ska inte upprepa oss och skriva kod. Så vad gör vi då? Jo, då skapar vi en iteration i en for loop, while loop eller någonting sånt där. För då behöver vi bara skriva saker och ting en gång. Mm. Och sen så om det var flera satser som hängde ihop så ska vi inte upprepa de där flera satserna utan då stoppar vi in dem i en funktion. Mm. Och är det som så att vi behöver av att utnyttja de här funktionerna i flera olika ställen av vår kod så stoppar vi in dem i en modul för då behöver vi bara en enda modul. Mm. Så jag menar, vi har redan jobbat med det här med att undvika att upprepa kod men vi har en sak kvar. Mm. Det är i det här fallet som vi har här. Nämligen att som vi ser här till vad det nu blir, vänster, så har vi person, klassen person och väldigt enkel klass det här. Mm. Påminner förskräckligt mycket om den där hunden nyss, men nu får den heta person istället med name och age. Mm. Jag har inte lagt in några semi-privata historier, jag använder inga getters och setters, utan det enda som finns här nu då, det är en konstruktor som använder eller då skapar de här egenskaperna name och age. Mm. Och det kan kännas abstrakt med en person att men då ska, alltså det här är ju ett väldigt vanligt vanlig klass att jag ofta kanske den heter user i och för sig men absolut att man behöver på något sätt hålla reda på användarna eller något sånt där. Ja. Och så förutom konstruktorn då så finns det en liten speciell metod faktiskt men varför den är speciell kanske vi kan återkomma till. Men den heter toString hur som helst och det enda den gör det är att den åstadkommer en textrepresentation av det här av ett objekt som man instansierar ifrån klassen person. Okej? Okay? Mm. Så har vi ju på andra sidan här nu då, till höger, klassen student. Ja, just det. Och en student, ja de brukar heta någonting, en student brukar ha en ålder, men sen så dessutom så kanske de pluggar på campus. Mm. Eller inte, det är ju det som on campus här nu då får indikera så att säga. Så, och i on campus är den true då, så okej okay, då är man campusstudent, är den false så är man en distansstudent. Mm. Och konstruktor har vi där. This.name och this.age initieras. Och sen så har vi vår toString här också för att åstadkomma en textrepresentation av ett objekt som man instanserar av typen student. That's it. Mm. Hittar vi någonting som är gemensamt här? Jaha, det är inte så himla mycket och inte så himla farligt i det här fallet med två stycken egenskaper. Men det som jag har skrivit där, någonstans måste man ju börja va? Mm. Men alltså, ponera här nu att de här klasserna sväller lite och vi stoppar in 10, 11, 12, 15 olika metoder. Och de 10, 12, 15 metoderna förekommer i båda klasserna och de är exakt likadana. Mm. Men vi håller oss till de här två egenskaperna och ser vad vi kan göra för någonting för att åstadkomma så att vi inte behöver upprepa det här allt för mycket. För som det står här också att det behöver ju inte se ut på det här viset utan med hjälp av någonting som heter arv så kan vi återanvända kod som redan är skriven. Så vi behöver liksom inte jobba med iterationer, funktioner, moduler utan det finns ytterligare någonting här. Mm-hmm. Mm. Arv. Mm. Och jag har faktiskt redan berört det här för om man nu ska titta på det här vad det egentligen handlar om så är det om den här prototypkedjan faktiskt. Mm. Ytterst från ett objekt som går vidare till prototyperna som finns då. Och det behöver inte bara finnas en prototyp utan det kan ju finnas flera prototyper i den här kedjan och det är det som är arvet. Alla de här pilarna som gick mellan prototyp. Ja. Det var ju rätt rörigt att hålla rätt på dock. Ja, precis. Och vilken tur att vi har klassyntaxen då som gör det här väldigt mycket enklare att hantera. Mm. Det gick jättebra att byta bild. Mm. Nu gick det lite sämre, ja. Så återanvändning av kod genom arv. Så då kan man uttrycka det som så att genom att låta en
en student, en student ärvar från en person, person i det här fallet, så kan vi återanvända det som är gemensamt från de här två. Så vi generaliserar det. Varför låter du en student ärva från en person? Skulle man kunna låta en person ärva från en student? Ja, men är en person en student? Nej. Det behöver inte vara så. Precis. Eller det är inte så. Nej. Men däremot är en student en person. Mm. Och vad är det som är, vad är det för något som är gemensamt för de här två då? Jo, det var ju name och age. Mm. Så allting som en person har också en student. Japp. Men inte, men en person har inte allt som en student har. Ja. Så jag menar, är det som så att man kan säga att en student är en person, det är då som vi kan välja att implementera i form av ett arv. Mm. Men skulle vi hade ju en dog här nyss som också hade name och age som vi är ute efter i students. Kan man då säga att en student är en hund? Nej, det kan vi inte göra. Mm. Så det, därför så kan vi inte låta en student ärva ifrån dog. Men där går jättebra att låta studenten ärva ifrån person. Mm. Så att säga utöka den där. Utöka. Person. Och det är precis det som står här. Class student och sen så slänger vi på extends person. Då måste vi såklart importera person först för att jag ska kunna använda den. Mm. Och sen så utökar jag person. Jag ärver härifrån. Mm. Och allt det nu då som person kan, det kan student. Mm. Så i konstruktorn, den är ju lite speciellt där. För här hittar vi ett litet märkligt anrop då, super. Vad innebär det där då? Jo, jag menar, hur ska de delarna som vi har fått ifrån person, hur ska de initieras? Mm. Det, gör, det är ju det som konstruktorn här borta i person gör. Det är ju det som det, den kan väldigt bra. Och super här, den ser till så att man anropar konstruktorn i det som vi kallar då basklassen. Mm. Eftersom student basklass, det vill säga klassen den ärver ifrån, det är just person. Och när jag skriver super här då, så kan jag då skicka med de argumenten som den konstruktorn kräver för att den ska kunna initiera de egenskaper som person så att säga har full koll på. Mm. Så då behöver vi inte, hade vi haft en getter här och en setter för namnet och åldern och hela det här, lagt ner allt i jobbet på person, då behöver vi inte duplicera den här student, utan vi anropar konstruktorn på person som sköter den. Rubb och sen så allting annat, det ligger ju i de här olika prototyperna, så det behöver vi inte fundera över. Mm. Och det här super, det får man bara lära sig. Ja, försök inte skriva något annat. Nej. Utan så är det bara. Ja. Och samtidigt, det här är också en konstruktion som man kanske känner igen i andra språk. Ja, från Java till exempel. Mm. Där uttrycker man det sådana här arv till exempel med extend. Och sen använder man väl super där också. Och kommer man från C-sharp så ser det lite annorlunda ut. Men jag menar, principerna är de samma i alla fall. Hur som helst. Sen att man syntaxmässigt kanske skriver det på lite olika vis. Mm. Så person här, den utgör då basklass till student, eftersom student är över härifrån då. Och student utökar, man lägger på ännu mer funktionalitet då. Och det här är ju, alltså det här person här är en liten skitklass, men tänker man att en stor klass med många medlemmar. Mm. Oj, så mycket tid man sparar på och oj, så mycket färre fel jag behöver skriva när jag inte behöver duplicera den koden, utan jag kan återanvända den här. Mm. Förhoppningsvis är ju klassen som man är ifrån, den är ju buggfri och genomarbetad och liksom den har snurrat i flera år och använts. Och den kanske till och med, vi kanske inte ens har skrivit den själva, utan nej, den kanske vi har hittat på något lämpligt ställe. Mm. Att, vi behöver inte uppfylla hjulet igen. Då kan man lite fundera lite på vad som händer då. Liksom, här har jag ju en toString här och sen så har jag en toString där. Vilken av de här metoderna kommer då att anropas om jag skapar ett objekt som är av typen student? Jo, då kommer den ju att vara den som ligger på stilen. Ja, det är inte konstigt än så. Att då hugger den som är närmast så att säga typen som sådan student i det här fallet. Sen att det där heter polymorfism med ett fint ord, det är en annan historia. Och om vi hade skippat att göra en toString här, ja, då hade den toString använts som finns på person. Japp. Och då hade den bara sagt det här mer generiska, vad man heter och hur gammal man är. Men
Men i det här fallet så får vi med lite mer information då om vi gör en egen specialisering. Okej då. Student error from person, och så finns det lite gult där, en massa frågetecken då. Är det klassen person för något då? Ja, det har vi ju gått igenom faktiskt. Ja, det har vi. Tidigare, om vi tänker oss tillbaka några föreläsningar. Ja. För det är väl från objekt? Ja, ja, vi säger så. Ja, men så ska man tänka definitivt. Sen att jag, alltså det är det här, sa någonting tidigare om att man kanske inte skulle tänka med alla de där pilarna med prototyper fram och tillbaka. För det blir så stökigt, och nu börjar det bli väldigt stökigt när man gör det här. Och vi kommer till strax, alldeles strax, vad det är för någonting som blir stökigt. För då då? Nu gäller det att ha binda fast sig ordentligt. Innan vi kommer dit, då är det helt okontroversiellt med arv. Är det här en sån här konstruktion som alla använder, och är det är liksom bara en självklar del i? Hur ser vi på det? Alltså, man använder det när det behövs, kort och gott, och man ska inte överanvända det här. Och det finns någon som anför det här liksom som en kritik gentemot klassyntaxen i JavaScript. För nu är det så enkelt att ärva, då överanvänder man det. Och det kanske man gör, jag vet inte. Nu handlar ju inte den här kursen om design och sådana här saker, utan det kommer ju längre fram i utbildningen. Men här är ett av verktygen i alla fall där man kan återanvända kod. Sen så är det inte alltid som det lämpar sig egentligen att återanvända kod på det här sättet. Nej. Utan det finns ju andra sätt också. Och i JavaScript finns det verkligen många sätt att återanvända kod. Men det här är ju ett av de mer traditionella. Det här fick jag lära mig på 90-talet, även om det inte var JavaScript då. Men, Nej, men tankarna är ju såklart, de återkommer ju många av de här så kallade objektorienterade språken då. Allt från C++ till Java till C-sharp till, ja, det finns mängder. Yes. Ska du visa något komplicerat nu då? Jag vet inte, jag ska se här om det var någon fråga. Om man tillägger ett ursprungsvärde i konstruktorn på person, kan man skriva name tilldelas i super för student, eller krävs det rakt av? Oj. Måste jag läsa en gång till för att förstå det här? Eller hänger du med på vad frågan är? Ja, alltså jag tänker att om man har default-värde kanske på... Nej, alltså jag vet inte om jag tolkar frågan rätt här. Men frågan är här, kan man använda sig av this.name här rakt upp och ner i konstruktorn för student? Eller name, en namngiven... Nej, ja, det blir precis, alltså i class person, om man då i class person ser till att name har ett default-värde till Mats, då kommer ju alla personer som bara skapas utan att ange något annat kommer heta Mats. Kanske skulle vara Adam då istället. Men sen kommer vi ner till att vi anropar den här med super. Väljer vi att skicka in namn, då kommer den att få ett annat namn. Väljer vi att inte skicka med något namn, ja, då kommer den att heta Mats. I det här fallet är det lite svårt nu då, eftersom det har varit lätt om vi hade tagit åldern, eftersom den är så sist, för har vi en default. Så det kan du göra. Men du kan inte, i exemplet som finns i Slack här nu då, så är det egentligen fel på sista raden, för du kan inte ge ett... vi anropar konstruktorn där. Det är inte en ny konstruktor. Det är ingen funktion vi skapar, så vi sätter inget default-värde där, utan vi anropar i så fall super med Mats, strängen Mats, eller Johan och åldern där. Alltså, nu pratas lite om default-värden här. Så jag menar, okej, man kan ha ett default-värde för name. Då måste vi även sätta ett på age lämpligen. Ja. Också i så fall i klassen person, precis på samma sätt som vi kan sätta ett default-värde på name, age och on campus i konstruktorn för student. Och då är det de värdena som gäller. Ja. Och precis, sätter vi ett default-värde på name i student, då är det det som kommer att gälla när man skapar en ny student, eftersom det är det som skickas in till och då gör en override på det som stod i person. Så att, ja. Men,
så det går. Mm. Är det fler metoder än det som finns i prototypen som overridas? Det är så roligt att säga på kanaritiska. Overridas. Mm. Överskuggas på svenska. Ja. To string är ju ett exempel på en sån metod som återfinns i objekt. Ja. Mm. Och här så har vi då valt att överskugga den. Men det kommer ju till lite längre fram, just det här begreppet överskugga. Men vi nämner det ju nu så. Mm. Då kan vi väl ta upp det. Så för normalt sett, om vi inte skulle ha to string här, om man skulle anropa to string, så skulle vi få ut bara namnet på typen. Mm. Vilket vi tidigare faktiskt har tittat på, när vi skrev ut objekt och objekt. Mm. Ursäkta min svengelska. Vi pratar svengelska i den här kursen och sen är det jag som håller försöker... Jag pratar mer svengelska. Så håller jag mig till de svenska begreppen. Det är viktigt att känna till dem också. Men så här är det. Okej. Okay. Man importerar klass man vill ärva ifrån. Man skriver extens. I konstrukten så anropar man super. That's it. Mm. Och då har vi, voilà, ett arv. Och det är ju väldigt ofta när man gör ett arv så anropar man nästan alltid super. Men det framgår ju också av dokumentationen om det. Det kan ju vara som så att det inte behövs i och vissa fall. Den måste stå först till och med i konstruktorn. Mm. Och är det som så att konstruktorn förväntar sig argument, och tror jag att man måste skriva in det här faktiskt. Men ska jag låta vara osagt. Sen är det en liten slamkrypare här, men den har vi nästan sagt då. Liksom, är det väl klassen person från något? Det står ju ingenting där, så den är väl inte format. Mm. Eller? Nu så då. Nu börjar det bli riktigt roligt då. Nu blir Johan förskräckt där. Ska jag börja prata klassdiagram i den här kursen? Mm-hmm. Men det kan vara bra att ha någon form av annan representation där vi slipper alla 1000 pilar som det har varit. Vi har haft alla de där 1000 pilarna med prototyper fram och tillbaka. Vi har haft våra, ska vi kalla det objektdiagram eller någon variant därav i alla fall. Mm. Och sen kommer vi till klassdiagram här nu då. Det här är ett väldigt vanligt sätt när vi börjar diskutera klasser och hur de förhåller sig till varandra, att man använder sig av just det som kallas då klassdiagram. Mm. Och det här är en liten standard som heter UML som ni kommer att springa på om ett år. Ja, eller tidigare. Vi får se, vi kanske smygs här. Nu springer vi på det. Jo, men alltså när ni kommer lära er det här. Mm. Bara visar vi att det finns någonting här i alla fall. Och på det här viset skulle man kunna tala om då hur person och student förhåller sig till varandra. Och det som kan finnas med då i ett klassdiagram i dess enklaste form, vilket det här snudd på är faktiskt. Man kan stoppa in väldigt mycket mer information i de här. Men det brukar alltid vara tre olika fält. Det är översta fältet, översta raden, det är namnet på klassen. Och sen så kommer det som benämns fält när vi pratar klassdiagram. Egenskaper kallar vi dem ju i JavaScript här. Och sen så längst ner, den nedersta raden av de tre då, så är det då metoderna. Mm. Så bara genom att titta på det här, så den här figuren, så tror jag alla skolade objektorienterade programmerare skulle kunna skapa det här i det språket som hen använder sig av då. Skapa liksom en personklass som har två egenskaper, name och age, har två stycken metoder, constructor och to string. Och sen student, aha, ska jag ärva ifrån person, det ser man på den här lilla pilen då. Och sen så har vi då en egenskap on campus och constructor och to string. Sen kan man bygga vidare på det här, tala om returtyper och vad man förväntar sig att de ska ha för några typer och sådana här saker. Men i sin enklaste form då. Och brukar man ange konstruktorn? Eller vi gjorde det för att vara lite extra tydliga? Jag gjorde det för att vara extra tydlig. Mm. Så den kanske man inte alltid ser, men man behöver en konstruktor när vi jobbar med det. Ja, alltså, det kan ju vara som så här. Alltså, men i det här fallet så finns ju konstrukten representerad. Men det är inte alltid som man skapar en klass när man har en konstruktorfunktion. Mm. Och då ska den väl inte finnas med i diagrammet. Nej. Okay. Mm. Men alltså de här on campus, constructor to string, de är alltså medlemmar i klassen student. Name, age, constructor och to string, de är medlemmar i klassen person. Mm. Och då blir det den där pilen där uppe, blir ganska logiskt också, att en student är en person. Mm. Men personen kan inte liksom
gå andra hållet än personen inte, utan det går åt det hållet. Så oftast när man pratar klasser och hur, som sagt, hur de förhåller sig till varandra, så använder man det här sättet att beskriva det. Mm. Det är ett tydligt sätt att visa på hur saker och ting förhåller sig till varandra. Mm. Och på vilket sätt. Sen så finns det fler associationer och aggregat. Och, Jag kommer komma. Jag har redan börjat rita på lite sånt där för nästa delkurs. Mm. Men så har vi ytterligare ett sätt att beskriva saker och ting på. Och det här sättet att beskriva det på, jag har ju ingenting att göra med hur det ser ut under huven. Nej. För då ser det ut så här. Ja, precis. Nu kommer alla pilarna tillbaka. Jag vill bara visa det här. Och det är det här som gör det svårt egentligen. För jag tycker det är, det är ett glapp emellan klassdiagrammet och vårt objektsdiagram, för det här är ju objekt faktiskt. För jag menar, helt plötsligt nu då, så har vi två stycken prototypkedjor. Mm. En för vår instans som börjar längst ner till höger med Ellen, som liksom refererar, har ju en referens in till student prototype, och student prototype som är from person. Prototype, liksom den, eller ja, student är ju från person, och då har ju student prototype en referens till person prototype. Och person prototype i sin tur har ju en referens till object prototype. Sen så finns det ju inte fler mer där då. Mm. Men sen så har vi också den här klassprototypkedjan med student person. Och alla de här student och person, när vi skrev class, vad det var i botten? Jo, det var ju en funktion, som man skulle kunna säga då att person är vi från prototype, men alltså, vi tittar ju inte egentligen på klassprototypkedjan, men det är så det byggs upp i alla fall. Mm. Utan det som är intressant här är den kedjan som börjar med Ellen här faktiskt. Mm. Och det är den som vi efterliknar då när vi skapar vårt klassdiagram på det här sättet. Och det är det här som gör det lite lurigt då, kan jag tycka. Att fundera på hur det verkligen, hur det fungerar under huven och hur man vill tänka på det. För det här är alldeles för stökigt. Mm. Men viktigt att komma ihåg att den klassdiagrammet säger inte hela sanningen. Nej. Vilket det kanske i andra språk är närmare att göra. Ja. Men att JavaScript är mer komplext under huven, och det har vi ju liksom tryckt på här. Så att det är en viktig sak att ha med sig. Alltså det viktiga är att ni inte liksom kommer ihåg den här bilden. Utan att det händer väldigt mycket mer under huven än det som den där talar om. Mm. Men det är det där, det är så vi vill tänka på det. Mm. Tror det eller ej. Mm. Så arven och huven, en massa objekt. Ja, fine, bra, då vet vi det. Men, okej, jag får ett objekt till mig. Och vad är det för typ av objekt då? Och, när behöver man en sån här då? Ja, det kanske vi kommer att se på nästa vecka. Något konkret exempel, för det slipper ni se idag i alla fall. Ett konkret exempel på det här. Men, hur som helst, det som jag har gjort här nu, ja.js, importera person ifrån person.js. Vi importerar student från student. JS. Och sen så instansierar vi ett personobjekt eller ett personobjekt, och vi instansierar ett studentobjekt. Och i det här fallet så gör du det här bara för att visa, för i normala fall så kanske vi hade nöjt oss med att importera student, för det var studenter vi behövde jobba med, och student importerade person eftersom den är från person, men nu vill du visa ett exempel. Nu vill jag båda. Alltså en faktisk tillämpning här, nu får jag ta det, för nu har jag ingen bild på det. Där man har användning av det här, det är ju till exempel när det kastas undantag. Mm. För JavaScript, där fångar du bara ett undantag. Sen inuti catch-blocket, då kan du fråga det här undantaget, vad är du av för någon typ? Du är av den typen. Mm. Det är liksom ett FTP-fel, eller ett HTTP-fel, eller liksom det är ett server-fel, eller Du ska hantera de där felen på olika sätt beroende på vad. Och då måste jag fråga felobjektet, vad är du för någon typ? Mm. Och det är då man har glädje av instance of då. Så om man nu tittar på här hur den här egentligen fungerar, så är det ju så att här har vi då referensen till objektet person.
Och så undersöks det här om den är en instans av klassen person. Och är det så här att det är en instans, då kommer det här uttrycket som vi har inom parentesen att returnera true. Om person, instance of student. Ja, är en person en instans av en student? Och nej, det är det inte. Då kommer den att returnera false. Mm. Och liksom, nu vill jag inte att man ska ha alla de här pilarna i huvudet egentligen, va? Nej. För det blir alldeles för stökigt. Så på något sätt så tror jag att man är hjälpt av att man, om man hamnar i den här beskrivningen. Liksom på att vilka objekt har vi? Vilka referenser till objekten har vi? Och sen dessutom liksom, hur förhåller sig de här olika typerna till varandra? Finns det något samband med dem emellan eller någonting sånt där? Liksom, har man någonting i huvudet som påminner om det här? Då så är det mycket det. Som är vunnet, för att inte säga allt. Mm. Sen är det jättesvårt såklart liksom att... Men alltså sitter man och skriver massa kod i sitt eget projekt till slut så lär man sig de här sakerna i huvudet och kommer ihåg förvånansvärt mycket. Men inte allt. Och i början då ritar man på papper och då har bredvid på sig, papper. För det är jättenyttigt. Och inte bara i början utan i mitten och på slutet också. Annars också. Ja. Det som jag brukar säga, jag brukar ofta ha faktiskt ett A3-papper jämte mig. Kan jag inte ha hemma nu för jag har för litet skrivbord. När jag sitter och kodar och sen så ritar jag på det fram och tillbaka bara för att jag behöver göra så helt enkelt för att reda ut saker och ting. Och då kan det bli sådana här skisser som vi ser framför oss här. Men då blir det lite tydligare kanske att hänga med och förstå att person instance of person, att den ger true, person instance of student, nej det är ju inte sant. Och instance of, det kommer ju, vi känner ju igen det där ordet, vi säger ju att vi instansierar, det är ju det vi gör på rad 4 och 5. Vi instansierar ett objekt av typen person, vi instansierar ett objekt av typen student. Och det är ju det som de här cirklarna med lite nuffror och tecken i, det är de som symboliserar en instans. En realisering av den här mer abstrakta klassen. Eller den här. Ja. Så jag menar... Uppenbarligen så fick vi det förväntade när vi tittade på person. Om vi nu tittar på student då, så student instance of person. Alltså, är en student en person? Ja. Det kom ju fram till att det var så. Om inte annat så ser vi det också via den här pilen då. Mm. Att student är minsann är en person och icke så förvånande så ger det där också true tillbaka. Mm. Och självklart så är ju en student så det blir också true. Mm. Och som sagt, när vi kommer till lite mer avancerade, eller vad jag ska kalla det, lite mer utbyggd felhantering, då kommer vi se ett exempel på där man verkligen har användning av det här. Mm. När man sitter liksom i en applikation där man, objekt trillar över en om man är i behov av att undersöka vad är det för något objekt. För, det är inte för att man vet vad det är för typ av objekt, så man vet vad som ska hända härnäst. Mm. Ja. Jag orkar inte skriva fler slides. Nej. Skämt åsido, det är knökfullt som det har varit med information här, så vi ska inte stoppa på er ännu mer. Nej. Men nu har vi väl nästan kommit till vägs ände vad det gäller objekt och klasser. Ja, vi kan ju definitivt säga så här att beträffande delkurs A så har kursen peakat härmed. Mm. Nu går det ut för på det du sa. Det är några detaljer kvar. Ja. Mm. För jag menar nu, det är de två senaste föreläsningarna har varit väldigt avancerade koncept. Mm. Som vi har försökt ha så mycket vita lögner som möjligt för att göra det så enkelt som möjligt att förstå det här. Och som vi har sagt tidigare, det är inte tanken att man kanske ska förstå precis allt efter den här föreläsningen, utan man får gå tillbaka, jobba om, titta, läsa litteraturen, hitta andra källor, jobba med övningsuppgifterna och sätta igång och jobba med examinationsuppgiften när nu det går. Ja, för där har jag lite problem just nu, men vi jobbar på att lösa det så fort det bara går, är väl tanken i alla fall, att få ut den där examinationsuppgiften. För den skulle man kunna börja på nu, va?
Ja, jag menar det är några små detaljer som saknas som nästa föreläsning kommer att ta upp, och det handlar lite om att skicka in argument till applikationer. Alltså inte bara skicka in argument till funktioner och metoder utan till applikationer. Hur gör man det egentligen? Mm. Hur avslutar vi en applikation så att vi kan meddela den som har startat applikationen om det här gick bra eller dåligt på ett automatiskt sätt? Mm. Sen att vi har användning av det där när vi kör våra automatiska tester när ni lämnar in era examinationsuppgifter. Det är en annan historia. Mm. Men det är en bra grej att kunna. Mm. Och det är, framförallt så är det ett krav i den tredje uppgiften. Vi säger inte riktigt allt kanske om alla möjliga sätt att jobba med arv och hantera det i den här kursen. För vi tar upp det som krävs nu för att kunna komma vidare i delkurs B kan man säga, där vi kommer att ärva av inbyggda moduler i webbläsaren. Det är därför vi behöver presentera de här koncepten redan nu. Alla ni som läser den här kursen kommer förmodligen att läsa en kurs som heter objektorienterad programmering i läsperiod 3 sen efter jul. Mm. Och där kommer det här med arv att återigen lyftas, men ur ett annat programspråksperspektiv. Men koncepten är ju väldigt lika. Mm. Kommer en fråga här. Mm. Kommer ni ta upp hur metoder och parametrar från en basklass skrivs över i en klass som ärver från den? Ja, det har vi redan gjort i förbegående. För det var just den här bilden. Mm. För här är det nämligen som så att toString här skriver över, eller överskuggar som det då heter på svenska, overridar den versionen som finns i basklassen person. Och det skulle vara samma sak om jag i student hade valt att skapa en egenskap som heter name, this.name. Då hade jag överskuggat den befintliga this.name också. Ja, då använder du den. Mm. Ja, det gör jag ju förvisso. Mm. Ja. Så konstigare än så är det inte egentligen. Och jag vill inte liksom lägga ännu mer tid på det, för då blir det konstigt. Mm. Som det är nu, liksom, den versionen som står här i just det där exemplet, student of toString, den kör över den tidigare versionen. Precis på samma sätt som versionen av toString som finns i person här nu då, kör över den som finns i objekt. Mm. Och som sagt, vi tar inte upp heller, alltså det är inte mycket krångligare än så här. Nej. Och vi tar inte, alltså just arv och polymorfism och mer avancerade konstruktioner kommer komma så småningom i en annan kurs också. Mm.